Men jag kommer aldrig ha lika kul som vi hade i skådisgruppen. Men nu måste jag dra. Ursäkta? Vad sa du? Att jag vill ha dig tillbaka. Wow! Jag vet inte vad jag ska säga. Men jag vet ju att du vill ha tillbaka mig också. Det är inte sant. Varför sjöng du och stirrade på mig hela låten då? För att... Jag varnar dig! Och det ska jag seriöst tro på. Du, jag fattar varför du gjorde slut. Men det är över nu, okej? Okay? Nej, jag vill inte! Du vill förmodligen visst det eftersom du stirrade på mig hela tiden. Jag stirrade inte på dig. Jag tittade på det som fanns bakom dig. Och vad var det som fanns bakom mig då? Jag stod ju längst bak. Jag såg ingenting bakom mig förutom en vägg. Precis. Så du tittade alltså på väggen bakom mig? Ja, det är väl inget konstigt. Visst, visst. Jag har fått brev. Vad står det? Jade, Emily, Engela, Caroline, Kristina, Marve, Claire. Redo att åka? Alltså, jag vill ju ha rollen. Men jag vill inte åka ända till Amerika. Kom igen, Miss Claire. Det är ju din drömroll. Jag älskar den äldre versionen. Men måste jag verkligen åka till Amerika? Jag kom nu! Jenne! Du kan inte bara dra med henne! Hallå! Got a one way ticket down a two way street. Got the wind in my hair and the dust on my feet. I'm just trying to make it in America. Only thing till my name is an old t-shirt. Faded 1985 from the Stones concert. And I'm dying to make it in America. And I'm singing the words to my favorite song. With the rag top down and my glasses on. And I'm driving straight through America. I got a feeling that I'm not the only one.
Jag behöver prata med henne. Alltså, hon har åkt till Amerika. Va? Har hon åkt till Amerika utan att prata med mig? Och du stoppade henne inte? Ja, men jag hann inte. Någon drog med henne. Herregud, vet du vart i Amerika hon skulle? Nej, hon hade fått huvudrollen i en musikalfilm. Hennes favorit. De ska göra en nyare version av den. Jays favoritmusikal. Jag vet vilken det är. Den spelas in i Mexiko, Nordamerika. Kom. Tan bueno. Stopp. ¿Qué hacen aquí? Va? Det är spanska. Och som tur är har jag en faster som läste spanska. Och hon lärde mig lite grann. När jag var mindre. Estamos aquí por Jade. Jade, Emily, Engla, Caroline, Christina, Mary, Clear? Exactamente. Emilia? Axel? Jade, hej! Kom! Jag kan inte. Jag har en väldigt viktig roll i en film här. Som är spansk. Allvarligt, kom igen. Och jag har läst spanska. Ja, och min faste lärde mig spanska. Lite grann i alla fall. Jag kan det mesta. Estoy listo. Oh, Emilia! Marla. Oh. Jag har avskyat ditt namn, bildar Marcus och Ellas parnamn. Fast med två L istället för ett. Och vad gör du här då? Är du också med i filmen, eller? Ja, jag är ledsen. Ahora perderse, señorita Millers. Hágalo usted mismo su bruja monstro. Hur kan du säga så? Nu får du verkligen dra. Noste Jade. Kan du portugisiska? Om jag känner den där uslingens äldsta kusin så föddes Marla och hennes släkt i Brasilien. Wow. Sino? Ento terminara mal para você. O que é o teu medo? Låt mina vänner vara! Deixa aqui mis amigos chun. Deje mes amigos estarin. Johanna, du måste hjälpa mig. Jag heter Ella. Ja, du heter Johanna innan det i alla fall. Strunt samma, jag behöver din hjälp, Nilsson. Visst, vad vill du ha hjälp med? Sammy, han kan inte sluta tjata om att jag ska ta tillbaka honom. Okej, okay. Jag ska göra mitt bästa. Tack. Du, Sammy. Ja. Tanja, hon... Vad? Hon vill ha dig tillbaks. Jag visste det! Nej! Vad var du inte förstod? Jag sa jag inte ville ha tillbaka honom. Precis. Åh! Jade, tienes que quedarte aquí. Eres el papel principal.
Lo sé. Por eso me voy. Ya no quiero eterlo. Esto película y papel favorito. Pero mis amigos son más importantes. Emmy, você vai deixar seu inimigo? Não é isso que fazer. Oh, just det. Jag glömde säga att jag också kan portugisiska. Hej då. Hur många språk kan du? Oh, bara 10. Svenska, engelska, norska, danska, finska, polska, nederländska, tyska, portugisiska och spanska. Jag kan bara 3. Svenska, engelska och portugisiska. Jag kan 4. Svenska, engelska, spanska och portugisiska. Varför lyssnar ingen på mig? Eller, okej. Okay. Alltså, jag kanske vill ha tillbaka honom lite grann, men... det jag vill inte att han ska veta det. Nej, vi stannar i bilen. Det kan väl inte skada? Kom igen, Emmy! Men du då? Nej, det ska jag göra. Emmy är faktiskt min syster.